I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamibornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamibornia podcast. Hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Kamibornia podcast. Idag känns det som att jag har utmanat mig själv lite genom att sätta mig i skogen där det är väldigt mycket mygg. Men vad gör man inte för att ni ska få en liten trevlig bakgrund här. Och ja, en trevlig stund förutom myggen. Jag hoppas att det ska bli bra ändå. Jag tänkte prata om mitt nya mönster till exempel. Och lite kort om min pilgrimsvandring som jag kommer att berätta mer om i nästa avsnitt. Som jag jobbar med parallellt med det här. Det kommer att komma snart. Jag har ju varit uppe och vandrat på Sankt Olofsleden. Och jag gjorde också ett mönster till den vandringen. Som jag kallar för Soft Snow Mini Mittens. För de här. Visa dem utan att det blev allt för krångligt. Det mönstret gjorde jag till vandringen för att ha som projekt under min vandring. Att jag inte skulle ha med mig för stort projekt utan jag hade massor av smånystan till de här små vantarna som nu är ett litet trassel här. Men jag har gjort som en girlang av dem. Jag stickade en vante varje dag under min vandring. Så att det blev som en dagbok. Så för mig är varje vante representerar en av dagarna på min vandring och de tankar och reflektioner jag hade och de möten med andra människor som jag var med om och alla fina naturupplevelser. Soft Snow Mini Mittens. Och ni var många som var med och stickade dem under vandringen. Det var jättefint att se. Men jag ska prata mer om det mönstret och om vandringen i nästa avsnitt. Nu har jag ju kommit hem från pilgrimsvandringen och känner att det var ett fantastiskt fint sätt att starta sommaren på. Det är en väldigt varm sommar där jag bor. Vattnet är varmt, både havet och sjöarna är varma. Så jag har kunnat bada så mycket och jag älskar att bada. Och tycker att det är skönt att inte frysa. Det är inte varje sommar som det är så här varmt i vattnet. Så att det är bara att passa på att njuta. Och efter att jag har spelat in den här podden och viftat bort alla myggor så tänkte jag bada igen. För jag försöker bada varje dag. Tycker det är härligt. Mitt nya mönster heter Between the Lines Mittens. Eller vanten mellan raderna. Och den ser ut så här.
jag har stickat dem i Rauma Finull. Jag vet att min vän Marie på Opal 19, hon håller på att sticka dem i opalgarn. Självklart går det att använda andra garner. Man får kolla att man har rätt stickfasthet och att det liksom stämmer för en själv. Och de passar väldigt bra till restgarner också om man har, för det går inte åt jättemycket av varje färg. Det här är början på en kollektion som jag håller på med. Jag har faktiskt tänkt att jag här ska visa mössan, för jag har en mössa också. Som ser ut så här. Och det mönstret kommer alldeles snart också. Och sen har jag en sjal på gång. Så att det kommer att bli massa vantar och sjal. Men än så länge så finns vantmönstret. Och jag har skrivit det i 3 storlekar. Det här är mellanstorleken som känns som att den passar bra på mina händer. Och sen har jag den lilla storleken, storlek 1 kallar jag den för, det här är storlek 2. Storlek 1 passar väldigt bra på min dotter Ella som har liksom lite mindre händer än vad jag har. Och sen så finns det en ganska stor storlek, storlek 3. Som passar om man har större händer. Sen kan man ju ytterligare justera lite med val av stickfasthet och garn och sånt. Sen finns det en beskrivning i mönstret hur man gör halvvantar också. Så att det finns det som en variant med halvvantar. Och jag mycket till och med ansiktet. Man kan tro att jag är kvar i Norrland, men det är jag inte. Ja, att jag valde det här namnet Between the Lines är ju... Jag är fascinerad av ränder. Min sockarlängtan till Gotland är ju också randig med samma sorts randning. Och jag tycker det är roligt att sticka ränder. Det är liksom man stickar en rand till. Och jag fascineras av mellanrum. Av glapp i tillvaron. Av flow i skapandet. De här mellanrummen som barnen är i när de leker. När man tappar känslan för tid och rum. De hör inte när man ropar att maten är färdig. De känner inte att de är hungriga för de är mitt inne i en lek. Det är ju samma slags mellanrum som vi befinner oss i faktiskt när vi är förälskade. Eller när vi skapar och kommer in i ett flow. Kanske kan du känna igen det när du sitter och stickar. Och du vill bara sticka ett varv till. Det spelar ingen roll vad klockan är. Eller om man borde städa eller laga mat. Eller göra någonting annat. Man fortsätter sticka. För man är inne i det här mellanrummet av skaparglädje. Och jag fascineras av det där mellanrummet. Jag läste en bok när jag var ung av Winnicott som handlar om just det här mentala rummet. Mellan dröm och verklighet, mellan då och nu och sen, och där barnen är när de leker, och även där mammor är med sina spädbarn i början av den första anknytningen när man ammar och så. Det är intressant att läsa om, och att det är samma just som för skapande och även förälskelse. Men jag har då som vanligt stickat flera olika färguppsättningar för att jag tycker att det är så fascinerande och roligt att kombinera färger, och tänker att just ränder är ju ett tacksamt sätt att kombinera färger på. Sen så tänkte jag har inte sett så många randiga vantar, så att jag tyckte att det var roligt. Och jag har ju en Facebookgrupp som heter Camebornia Knittelång, där ni alltid är välkomna att komma in, och där alla är så generösa och fina med inspiration och hjälp till varandra och så. Och där pågår en knittelång nu för den här vanten Between the Lines, mellan raderna. Och så småningom för mössan och sjalen också, tänker jag. Jag håller på med en ny variant. Jag har gjort en ny färgsättning som är grön. Jag har ju valt mina i två gröna, 2 röda eller rosa, 2 blåa och 2 gråa, med då kontrasterande färger på de här mönstren i rätstickningen i mudden här och de här små rutorna. Jag tycker det är fascinerande att blanda strukturer och mönster, som här då när jag har blandat rutor och ränder och rätstickat och slätstickat. Och jag tycker att det blir vackert. Jag tycker också att det är roligt att göra
vackra muddar, lite arbetade muddar. Det har jag gjort på många av mina vantar, som på Trondheim och Sagostad och Roseröda och på alla egentligen, fast på olika sätt. Det känns som att det blir liksom ett litet smycke runt handleden. Och sen tycker jag om det är bra passform, så jag jobbar mycket med det. Så jag är väldigt nöjd med den här tumkilen som är nästan osynlig, men som gör att jag tycker att vanten sitter väldigt bra. Och jag såg att tant Silla, som jag har en sån himla bra podd som jag hoppas att ni inte har missat, hon håller på att sticka en variant med så fantastiskt fina färger. Och hon var också så nöjd med passformen runt tummen och sådär. Och det blir jag så glad att få höra. Att det är inte bara jag som tycker att den passar bra. Det är ju viktigt att ni också tycker det. Och jag har alla de här randiga projekten här i min fina väska som jag har fått av Monique, som heter Blueberry Fields på Instagram. Hon skickade den här till mig som present nyligen med fina skogsdjuren. Jag tycker den är så härlig. Passar väl när jag sitter här i skogen. Inga myggor på dock, men de vill man ju kanske inte tänka så mycket på, som de här söta hararna och räven och det. När jag skulle iväg på vandringen så ville jag ha ett nytt mönster till nytt sånt här fodral till min vattenflaska. Jag har ju gjort ett tidigare som finns på Ravelry med Sagostadshusen. Nu gjorde jag ett nytt mönster, och det här har jag delat ut till alla patrons till Kamerbonne Podcast. Jag vill rikta ett speciellt tack till er som väljer att stötta mitt arbete med det här podden och så vidare genom att vara patron som blir månadsgivare med en valfri summa. Då försöker jag att lägga ut lite speciella saker ibland som är bara till patron, som till exempel mönstret på den här flaskvärmaren, eller vad vi ska kalla det för. Jag tycker att det blir mysigare när vattenflaskan är lite inbäddad i ull. Allting blir väldigt mysigare med ull. Den här sommaren har jag som sagt badat väldigt mycket, vandrat väldigt mycket och stickat en hel del. Och det är ju bara mitt i sommaren än så länge. Så jag hoppas att få vandra och bada och sticka mer. Och jag har även passat på att träffa fina vänner när det har gått lite bättre nu. När man kan vara utomhus och fler är skyddade. Det är ju så mycket som pågår i världen. Men till exempel så har jag och min dotter varit och hälsat på Nina, min kära vän, som heter A Crafter's Tale på Instagram och som också har en härlig kreativ podcast, videopodcast här på YouTube. Och tillsammans så skapade vi en hel del alla tre och hade det jättefint. Och då passade jag faktiskt på att intervjua Nina om hennes träarbeten, för hon håller ju inte bara på med textil och ull utan även med trä. Hon är väldigt skicklig på det och gör bland annat väldigt fina nystpinnar. Jag har en fin med en uggla på. Ja, nu ska ni alldeles strax få lite sommarbilder här från mig. Och så ska ni få lyssna på mig och Nina när vi samtalar lite och hon får berätta om sitt skapande. Så ses vi snart igen i nästa avsnitt och där kommer jag som sagt att fokusera lite mer på min pilgrimsvandring och såklart på stickning också. Så häng kvar och fortsätt kika på nästa inslag och så ses vi snart igen. Hej! Här sitter jag med dig Nina, vad härligt. Ja, det är fint. Vi har träffats så många gånger men egentligen inte så mycket framför kameran. Nej, precis. Och, det var länge sedan vi var framför kameran tillsammans. Precis. Det kanske var i Edinburgh någon gång. Ja, det var det nog. Men nu är vi i Sverige på landet i sommaren och
konstaterar att vi spenderar några dagar tillsammans, du och jag och Ella, min dotter. Och alla 3 har vi känt att vi inte har stickat så mycket på sista tiden. Så att vi liksom har tappat lite sticksuget. Men vi längtar efter att sticka. Och nu när vi har varit tillsammans ett tag så har vi börjat sticka tillsammans. Och då får vi liksom lusten tillbaka till det här kreativa. Och när man ser vad de andra stickar på. Man blir sugen på nya projekt och nya garner och färger. Och ny inspiration. Eller hur? Ja. Så det har ju varit en tid när det har varit svårt att träffa andra. Så nu när det är lättare så känns det ju helt fantastiskt. Och man märker hur värdefullt det är på många sätt. Ja, det behövs verkligen. Ja. Så vad stickar du på just nu till exempel? Jag stickar på en liten kofta till min dotter. Och en tröja och alltså massa projekt egentligen. Men det är koftan som har prioritet just nu. Och jag stickar på mitt nya vantmönster och Ella stickar på en sjal. Fast nu har vi inte stickning här utan andra saker. För jag tänkte fråga dig, du är så himla duktig på så mycket. Du kan mycket om textilt hantverk men även om trähantverk och träslöjd och täljning. Och jag tänkte att du ska få berätta lite om vad det är du gör. Jag har visat i podden tidigare flera gånger min fina nystpinne som Nina har gjort med en uggla som jag tycker så mycket om. Så nystpinnar till exempel gör du ju. Ja. Du kan väl berätta själv lite vad du gör? Ja, det är nystpinnar jag gör mest faktiskt. Jag kommer in på det för min mamma ville ha en och då började jag tälja en till henne och sen rullar det bara på efter det. Och Sofia fick faktiskt min första uggla som jag någonsin har täljt. För det känns fint. Och fick inte Sarah den andra? Jo. Min precis. kompis Sarah, Fibertrek. Ja. Så ni är de första 2. Och det roliga var att då när vi köpte ugglorna av dig, då hade inte varken jag eller Sarah hade träffat dig och jag och Sarah hade inte träffat varandra. Ja. Och nu har vi träffat varandra allihopa ganska många gånger. Ja. Det är fint. Nej, och sen väl på senare tid har jag börjat tälja på lite andra saker som till exempel lite bandgrindar. Jag tror inte alla vet vad en bandgrind är kanske. Vill du berätta? Ja, det är så man väver band med den. Så man trär liksom genom de här och sen genom hålen och sen kan man väva jättefina band med en sån väldigt ganska gammalt svensk hantverk. Jag tror kanske samerna började med det. Så ja, det har jag lärt mig hur man gör men jag vet inte om jag minns nu. Det var så länge sedan. Men man kan göra jättefina saker. Och det här ska bli 2 svanar. Jättefint. Ja, men det är fortfarande mest nystpinnar. Så just nu har jag på med en liten hare. Och sen har jag den här och den är lite otypisk för mig för jag brukar göra mest djur. Jag tänker nästan bara. Men då vill jag prova någonting lite annorlunda. Så den har lite lövmönster. Ja, den har en liten nyckelpiga så det är inte helt utan djur. Ja, det är en nyckelpiga på toppen och så är det som en blomma. Ja, precis. En prästkrage eller 1000 stjärnor. Ja, det ska nog bli en prästkrage tänkte jag. Men de här löven här måste ju vara... Oj. Nu ropar Saga, lilla dottern, så då får vi ta en liten paus. Ja. Var var vi? Ja, då är vi tillbaka. Och våra döttrar i helt olika åldrar leker med varandra. Du höll ju på att visa den här nystpinnen med blomman på som var lite annorlunda för du har mest gjort med djur. Men den här var så fin med alla de här små löven på. Ja, det var kul att prova någonting nytt en gång. Ja, så det blir jag sugen på att göra lite mer. Den här är lite mer ergonomisk också för handen. Jag tror att de här gör jag inte för att det ska vara skönt för handen utan liksom mer för ögat. Så det är liksom lite mer bökigt att hålla. Men den här är väldigt skön. Jag tror att det blir fina nystan med den. Jag tänker mig. Och kan du berätta lite om din kreativa process när du skapar i... Ja, alltså, oftast brukar jag inte planera så mycket i förväg. Jag brukar inte rita upp. Och ibland försöker jag liksom, jag är sugen på att göra de här djuren. Men jag tar inte en bit och ritar upp exakt var jag vill ha djuret och hur jag vill ha det. Utan jag bara börjar tälja och sen kommer djuret till mig oftast. Liksom, och träet visar mig vad det vill bli. Ibland tänker jag att jag ska bli en hare eller en räv. Och sen efter ett tag känner jag nej, det vill hellre bli en uggla. Det är lite som att du frigör djuret från träet. Ja. Du liksom
skalar bort lite och så hittar du. Ja, men det fint. känns som det. Ja, det är jättekul att liksom, när man börjar på en bit, så här börjar jag. Jag börjar med yxan. Det är oftast en fyrkantig lång bit. Sen yxar jag till det. Och då ser man ju ingenting än. Liksom, här har jag inte planerat. Jag ska göra det här och det här. Sen, jag börjar bara tälja lite. Jag brukar göra börja med den här delen. Och sen går jag vidare uppåt. Så tänker jag, det skulle kunna bli det här och det här. Och sen har jag kommit lite längre. Sen kommer det skalas det fram liksom. Så det här ska bli en uggla. Tror jag. Var det inte Michelangelo som sa så när han högg i marmor? Ja, jag tror han sa någonting. Eller hur? Att han frigjorde precis. Skulpturerna ur stenen. Ja, men lite så känns det. Plötsligt dyker den upp. Först är det ingenting. Och sen plötsligt är det där. Det är så fint. Jättefint. Ja. Och sen blir det detaljerna. Och sen målar du dem ju också med linoljefärg, precis. som du blandar själv. Ja, resten är min favoritdel att måla. Då blir den levande. Det tycker jag om. Ja, de är verkligen fina och vackra. Och jag tyckte det var härligt att se den här med blomman. Jag har ju sett så många fina djur, men det var roligt med en ny idé också. Men vad använder du för verktyg? Du börjar med yxan, sa du? Ja, med yxan, och sen har jag min täljkniv. Här är den. Jag har min Svante Järf täljkniv, det är min favorit. Och sen har jag såna små skärpar som är väldigt tunna, som jag gör små detaljer med. Som de där löven till exempel, kan jag tänka. Ja, precis. Ja, men det är typ det jag använder. Inga elektriska verktyg, bara allt för hand. Och sen, du måste slipa lite också. Ja, precis. Jag sandtappar lite. Ja. Oftast inte så mycket på djuret, bara lite små detaljer, men här brukar jag sandpappa. Det är liksom just det, alltså, lite slätt. för de är väldigt lena och härliga. Ja. Ja. Men här! Ni kan gå till hunden, tycker hon om. Den är där uppe, bara kolla in. Man kan klippa bort den här snuttingen. Ja. Tänker du att det är någon skillnad i... skillnad är det ju, jag tänker nu mellan textilt hantverk och trähantverk, men alltså jag menar i den kreativa processen och hur du... Är det likadant när du hittar på, för du skapar ju stickmönster också. Eller ritar du upp dem innan, eller kommer de också mer att du liksom, då stickar fram dem? Nej, jag planerar lite mer när jag stickar. För det, är liksom, det krävs mer att räkna ut, mer planering med stickningen. Jag är mer fri när jag täljer. Så jag tycker det är en skön balans mellan träslöjd och alltså textilslöjd och skapa mönster. För det krävs ganska mycket tankearbete med att göra mönster. Och det är inte mest kreativt. Alltså jag kan bara liksom göra precis som jag vill. Och går det i perioder, eller jobbar du ungefär lika mycket med trä och textil? Eller? Nej, det går lite i perioder. På sommaren tycker jag om att tälja mer, för det passar. Jag kan vara ute och sitta ute och tälja. Det här är liksom lättare att... Ja, precis. Jag täljer på vintern också, men det är svårare. Det är inte lika roligt att sitta inne och tälja. Så det blir mer stickning på vintern och mer täljning på sommaren, absolut. Men Har du några spännande projekt eller idéer framöver då? På, i täljväg? Ja, alltså jag vill göra lite mer krympburkar, har jag kommit på att jag vill göra. Jag har gjort några stycken bara, och jag vill utmana mig lite mer med nya grejer, att liksom lära mig lite nya tekniker, och det är en grej jag vill bli bättre på, att göra krympburkar och kanske lite större grejer. Just det. För jag är ganska filigran. Jag skulle vilja utmana mig med mer och gå utanför min comfort zone. Men det är spännande, och jag kan också känna det i skapandet, att det är fint både med det här att gå utanför den här comfort zone, bekvämlighetszonen, att göra saker, utmana sig liksom, och prova nytt och anstränga hjärnan lite mer och så. Men sen ibland så är det så skönt att bara göra det där enkla, rytmiska, hemtama som inte kräver så stor ansträngning. Det kan också vara bra när man
vill vara social. Som nu när vi sitter och stickar tillsammans, då är det ganska mysigt att ha något som går lite av sig självt. Ja, när jag vill tälja någonting som jag känner mig väldigt bekväm med, då är det ugglor. För jag tror jag har täljt mest ugglor. Men om man känner mig inte så kreativ eller bara vill gjort någonting fort, då brukar jag ugglor. För det kan jag liksom inte bara flyter fram. Det går nästan automatiskt att göra ugglor nu. Det är som att du har formen i fingrarna. Ja, precis. Ja, det syns för de är så vackra. Men jag tycker att det har varit så skönt nu att få tillbaka den här sticklusten i gemenskapen. Ja. Det är ju skillnad att skapa ensam och att skapa tillsammans med andra, och det är ju väldigt, väldigt skönt att hålla på ensam, för det är ju ett ganska, liksom, det kan vara ganska ensamt arbete. Ja. Och ibland behöver man ju den där ensamma tiden just när man ska skapa ett mönster eller kanske när du håller på med något i vissa skeden kan jag tänka att det är skönt att vara ensam och då rensar man tankarna ensam. Men det är ju både och som allt annat, det är alltid balans. Absolut. Och just nu när jag hade tappat min sticklust så fick jag tillbaka den genom att vi sitter tillsammans. Ja, jag med. Ja. Jag har inte stickat på över en månad innan vi träffades. Nej, vad härligt. Nu är det tillbaka. Så att nu kanske vi kan fortsätta med det. Ja. Kanske komma med nya idéer. Och, vi ska inte bara sticka, kanske ska bada också. Ja. Lite annat. Se vad våra barn gör. Ja. Men tack för att du ville visa allt fint som du gör. Det var kul. Hallå. Hej då. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty. New tomorrow, new terrain.